heter Kerstin och jag ska visa er och berätta lite grann om det här. Det här är ju en rekonstruktion av en medeltida järnframställningsplats. Och det började egentligen 1976. Då hade vi norra Europas modernaste masugn i Spännarhyttan här. Och där jobbade ju såklart geologer. Några av dem fick i uppdrag att titta efter gamla hyttbackar. Ni kanske inte vet, men Norberg, det är som en schweizerost. Vi har ungefär 347 gruvhål eller någonting sånt där. Men så är det ju så att mycket är ju använt år efter år och århundrade efter århundrade, så mycket av det gamla finns inte kvar. Men då visste man att ute i Olsbänning fanns det gammalt. Och då visste man, då hittade man, man hade Mats Mickels hyttjärn, Lapphyttan och själva Olsbännings hytta. Och så tog man såna här KOL-14-prov, åldersbestämningsprov. Och då visade det sig att Lapphyttan var en av de äldre. 1981 så var det här norra Europas modernaste masugn, var den inte lönsam längre. Och då lades den ner och då lades också all gruvhantering och gruvnäring här i Norden ner. Det var dåvarande AMS. Då tillsatte de sådana här beredskapsjobb och många av dem som hade blivit arbetslösa på i Spännarhyttan fick vara med och gräva ute på riktiga Lapphyttan. När började man göra järn förresten? Det var före för tusen. Före år tusen ungefär, var det inte? Omkring då. Ja, det var före ja, kristen. Jag menar här uppe. Ja, här. Ja. Men man gjorde alltså av sjö- och myrmalm. Ja. Långt tidigare. Men på 10- eller 1000-talet, 1100-talet som vi vet idag i varje fall, så börjar man ju med tillmakning på berg och använda sten för att framställa järn. Och det var ju då att man eldade på berget och slog vatten på så det sprack. När man började med det här så var... Ni kommer från Västerås, va? Mm. Ja, Västerås, det fanns nästan inte. Och inte Norberg heller så mycket. Det var 3 gårdar i Norberg. Stockholm var heller inte så stort. Men på ungefär 75-100 år så fick vi alltså tack vare den här järnhanteringen 75 byar bara här runt Norberg. Så det börjar ju då... Nej men alltså om jag säger så här, det de vet på 1100-talet så var det ungefär 3 stora gårdar i Norberg. Och en gård var kanske då... Ja, då vet man inte. Hade de 10 ungar så blev det ju mycket på en gång. Men så var det ju drängar och pigor och sånt där. Första gången som det finns nedskrivet om Norberg, som vi vet, det är 1303 i ett brytesbrev mellan konungen Birger Magnusson och hans marsk Torgil Knutsson. Och marsk, det är väl ungefär som militär överbefälhavare eller någonting. Och förresten så, han var ju förmyndare för kungen från början. Och han... Kungen Birger, han ville ju ha det här Norberg som det hette då. Och Avesta, Avestaforsen. För han ville ju ha pengar. Han såg ju att Torgil blev ju rik. Så han bytte till sig Norberg med Stålberget, Månsferry och Avesta, Avestaforsen. Och Torgil, han fick det här Arnområdena, Östergötland och Västergötland. Och där har ni, alltså 1303 så hade de ju skrivit det här, vad heter det, bytesbrevet. Och det finns faktiskt i ett museum i Danmark. Här är det lite grann om riktiga Lapphyttan. Och så här ser det faktiskt ut idag. Det är lite, ja, en pressändning ligger och lite sten. Men det syns faktiskt, hur kommer man dit och inte vet hur det ska se ut, då är det ju svårt. Nu har vi satt upp lite skyltar vid varje sån här grej de har grävt som man kan göra sig en bild av. Och har man varit här då förstår man ännu mer. Här har ni en järnets väg. Ni vet att på 1100-talet så, eller om jag säger så, jag har lärt mig i skolan att när man hade kolmilor då ställde man ju virket upp och man gjorde luftgångar och alltihop det där. Men på 1100-talet så hade man oftast liggmilor.
Alltså antingen tog man en naturlig grop i backen eller också grävde man en. Och så säger man, jaha, varför gick man ifrån det då? Ja, men sunt förnuft tycker jag. Det säger att det är svårare att få in luft i en grop än när det står upp vidare då. Det här är väl Västerås, va? Ja. Eller hur? Ja, vi säger så. Det är ganska olikt. Ja, men det, jag tycker det är en ganska bra bild i varje fall. Det, vi har ju ganska mycket barn som är här. Och det här är lätt att förstå. Välkommen till medeltiden. Det är som en fäbodvall här. Ja. Ungefär så här tror vi att det såg ut på riktiga Lapphyttan. Husen är placerade nästan exakt så som de har, arkeologerna har grävt fram. Det enda är det huset där är vänt lite grann. Öppningen var åt andra hållet. Men vi har ju gjort så att vi ska få mer nytta av dem. Det här, det är... Så det var du, någon som sa att det såg ut som en fäbod. Ja. Och om ni tänker att det här var... Här bodde man inte. Det här var en arbetsplats. Ungefär som du har SSAB i Oxelösund. När man skulle göra det här järnet i masugnen och framställa, då hade man ju, som vi pratade om, att man körde ju helst på vintern när det var med släde och häst och oxar, för att det var lättare att frakta hit det. Sen var det så att man måste vara 8 stycken för att kunna få driva en masugn, hade kungen bestämt. Och de 8, det var ju bergsmän eller bönder egentligen, som ägde både skog och järn då, berg. Sen hade ju de sina drängar och pigor och barna hjälpte väl till och frun kanske också. När man arbetade så arbetade man 3-4 stycken i taget med masugnen. Och den, när man väl hade tänt den så gick den ju 24 timmar om dygnet. För slutar man då bäckar ju alltihop igen och då kanske man får montera ner hela alltihopa. Och så tar det ett par år innan man kan köra igen. Men vet ni, jag tror att de här 8 bergsmännen, de kanske inte bara hade varsin del. Det kanske var någon som hade 2, men det berättade han inte för kungen heller. Eller hur? De försökte nog undanhålla skatt från kungen på den tiden. Ni vet att när man har gjort den här tillmakningen på berget så kommer det ju, bitarna blir ju inte lagom stora bitar på en gång, utan ungefär kanske så där. Lägger man i en sån här järnbit i masugnen ihop med träkolet så sjunker det ju rakt igenom. Det är för tungt. Ni får hemskt gärna känna, får ni se vad tung järnmalmen är. Vad får ni ta på järnmalmen idag då? Ja, det här, det är från Bojmosfältet och det ligger här uppe. Så där har vi fått vara i skrädhögarna och plocka lite. För att man skulle kunna hantera järnmalmen och stenen, det är ju, det finns ju mycket annat, det är ju inte ren järnmalm. Då la man det i en rostgrop som ni ser här. Man la virke, trä, så la man på ett lager med järnmalm och så la man trä igen och något lager med järnmalm. Och så eldar man på. Så man rostade malmen för att den blev lättare, den spricker lättare sönder. Nu ska vi se. Ska titta om vi hittar någon bra bit. Vad är det som försvinner när man rostar så blir lättare? Ja, alltså, det försvinner inte så jättemycket, men att det delar sig ju. Jaha. Om du ser, titta här. Ja, just det, det blir bitar. Du ser att det blir som skivor. Jag tänkte jag skulle hitta om det var något. Och ni ser. Vad spröt det blir, ser du? Och då bokar man malmen efteråt. Man lägger den alltså på sten, tar en hammare eller slägga och så slår man det till man får det till tumnagelstora bitar. Ja. Är det så att den var svår att spricka och svår att slå sönder, då kunde man rosta om den en gång till. När man kör masugnen så har man i 3/4 träkol och 1/4 järnmalm. Och sen har man i träkol igen och järnmalm som man fyller på så här. En masugn är ju gjord, det är ju en bottenplatta som kallas stället.
så här stort ungefär. Smalt och så går det uppåt och blir vidare och så smalnar det av uppåt igen. Så ni ser att ner till så är det bara sten. Det syns bättre vi kommer på andra. Är det bara sten? Sen för att hålla ihop den där den är vidare måste man ha timmer runt för att låsa den. Det var en träkolshytta. Det kan jag berätta något roligt om. Vet ni, det var ju en farbror som jobbade där som masmästare. Och han... Då hade man ju inga mätinstrument. Men han kunde ju, de visste ju hur de skulle göra och de såg ju på röken och allting. Och så var han sjuk. Då skickade han dit dottern. Så hon fick tala om hur röken såg ut och hur det luktade. Och så kom hon hem och berättade. Och sen fick hon gå tillbaka till jobbarna och tala om hur de skulle göra. Och det är ju roligt i sig. Ja. Men sen tog ju Avesta tog ju över Högforshytta. Ja, och då jobbade ju han ett tag till. Men det kom ju nya tider och nya grejer. Och då ville de göra det. Och han sa, nej, inte så länge jag är kvar. Så gick han i pension och de började med det här nya. Han flyttade till Västerås förresten. De fick, efter 3 dagar så fick han taxi till Västerås så han fick ta hand om mig igen. För det är ju så här att även fast det är nytt så det är inte så lätt att starta upp en masugn. Han som brukar vara här och hjälpa till. Ni gick med dottern sen då när han kom tillbaka. Va? Fick dottern fortsätta hjälpa till? Nej, jag vet inte. Men vad heter det? Bosse som är masmästare här, han jobbar ju också i Oxelösund. Och han säger att fast man vet allting och det finns knappar att trycka på, mätinstrument och allting, så är det jättesvårt när man startar en masugn att få det riktigt rätt från början. En masugn, det är alltid en hon. Varför det? Det är bara två. Det är så het. Ja, och inte nog med det. Den är lynnig. Ja. Och vad betyder det då? Jo, den måste vara omtanke och man måste sköta den ordentligt. Eller hur? Ja. Det här kallas förbröst i varje fall. Och det är där som luften kommer in. Det är lite kanske svårt att förstå, men här sitter ju bälgarna. 2 stycken, upphissade, och så går de med öppningarna inåt och så blåser det. Så ni ser att det sitter olika klutar på olika ställen, en på undersidan och en där. Så de går varannan gång så här, så det är alltid ständig luftström in. När de började från början så hade de en liten berg, ungefär som den som ni såg där nere. Vi ska titta på den sen. Och den blåste ju bara så här då, en, och så vart det... Och vad hände då? Jo, den drog ju in elden, så den började brinna. Och de skyndade sig att släcka, och så tänkte de, så här gjorde de inte på medeltiden. Det kan de inte ha gjort. Så var de tillbaka och tittade i alla de här föremålen. Då hittade de en liten backventil. Så på 1100-talet kunde de, men inte här på 20-talet. Förstår ni den här processen nu då? Liksom att man har träkol, järnmalm. Och för att man ska få det varmare... Så har man kvarts i också på något sätt. Ja. Jag funderar på det. Jo, det måste ju till den där vita dolomiten som man pratar om. Ja, just det. Det ska i också. Ja, och det beror ju på hur mycket järnmalmen innehåller av allt annat. Alla andra ämnen. Och hur mycket man tillsätter. Och vi har ganska många kvartsbrott här uppe. När man kör först, när vi gör det här, då brukar vi torrelda den i 2 veckor först. Så att den har ju stått tom hela vintern. Så vi eldar den med träkol i 2 veckor först. Och sen kör man ju den här processen. Vi får ungefär, det måste vara 1300 grader för att det ska komma ut igen. Men vi hade 1700-1800 och så blir det 700-800 längst upp då. Vi har haft lite svårt att hålla en jämn temperatur på masugnen. Så för något år sedan de har ju byggt så som de tror att det har sett ut efter utgrävningarna. Så var de tillbaks till riktiga lapphyttan och så slog de hål på stället på golvet i masugnen då. Gjorde de hål och därinunder hittade de ett ställ till. Så det fanns alltså en luftficka inunder. Så att det, då hade det liksom isolerat. Det hade hållit jämnare temperatur.
Och det har ju inte vi här nu. Men det kostar ju lite pengar att bygga om sånt här. Ja, nu får du berätta lite hur det var till. Så var tar man in? Ja, alltså det är uppe, längst uppe, det är öppet. Nu ligger det bara en plåt. Ja, ja, men då fyller man på det. Ja, och det fyller man på varannan var tredje timme. Ja, och var tar man ut? Ja, det ska vi gå runt på andra sidan och titta. Jag kan ju berätta för något år sedan, jag har varit här i 8 år tror jag, på somrarna. Och det är ju alltid frivilliga människor som är här och jobbar. Och alla får ju vara drängar om man vill, så det är bara att anmäla sig. Ett år så fick någon se att det satt tre garvade spikar i de här järnbanden. Och det kan man ju inte ha. Garvade spikar hade de ju inte på medeltiden. Så de tog bort dem där. Så gick det någon timme. Då började hela nålen på åka ur. Så då fick de lov att stänga och så slå i. Fast jag tror inte de slog i garvade då. Men... Får jag fråga hur mycket vatten går det? Det går inte åt så jättemycket vatten. Du menar inte mycket, vad är det? Men hur får du hit vatten? Ja, det är ju så här, vi gick ju förbi det där pumphuset. Ja, precis. Där borta så ligger det en liten kärn. Okej. Okay. Så därifrån pumpar vi vattnet. Jaha. Till våra, vi har två dammar här uppe. Så vi pumpar vattnet till. Hur kommer vattnet hit då? Med, vi har ju pump. Ja, men det är pumphuset. Ledningarna? Ja, men det pumpar de, det ligger nog... Det ligger någonstans här. Ja, okay. Vi går väl över den. Ja, ge mig. Ja, okay. Det ligger i backen i varje fall upp dit. Ja, ja. Det här kallas utslagsbröste och det förstår man ju. Det tar man ju ut järnet och slagg, ja. Slaggen måste ju vara på en våning ovanför. Ja. När masmästaren ser att det här är färdigt. De kan ju det här. Hur ser han det? Ja, han ser ju då när det har... Han fattar lite ihop ovanifrån. Förlåt? Ser han det ovanifrån att han fattar lite ihop? Eller? Ja, men alltså det är ju en procedur som pågår. Process som pågår hela tiden. Ja. Utan det är ju när järnet blir flytande. Så, ja, de tittar både där i den luckan och där. Och då ska ni veta att jag sa ju att bälgarna blåser varannan gång så här. Det har ju varit många professorer och allting från både Kina och allt möjligt. Och alla har ju sina idéer. Men då är det så här att från början hade vi bälgarna gick in så här då. Och då blåste det ju på två olika ställen. Sen kom man på att det kanske inte var så bra det där. Då la man dem mot varann så här, så de blåste på samma ställe. Och då, 2012, då vred vi dem så att de inte går rakt in i pipan, utan de går lite snett så luften snurrar så här. Och då fick vi bättre temperatur. Det höll liksom bättre på något vis. För när vi hade så här när de hade först, då var det bitar, då gick väl in och så slår det ju tillbaks. Då blir det ju grejer som inte blir tillräckligt uppvärmt. Fick ni rotation på smältan på något sätt när det där sätter den tagen? Ja, åtminstone på luften, på värmen. Så jaha, att värmen kanske blir mer fördelad. Jaha. När de ser att det är färdigt så öppnar de lite grann. Och de öppnar ju upp till först och släpper ut slaggen, för den är ju lättare, den flyter ju uppe på järnet. Så tar man bort den och sen öppnar man hela alltihopa under då och släpper ut järnet. Och då när järnet kommer ut, det är ju fortfarande fullt med skräp i det. Det är ju inte rent smidbart järn, det är ju sprött tackjärn då. Det är ju både luftbubblor och det kan vara kol och allt möjligt annat i. Så då delar man upp det i hanterbara bitar och så tar man det till sin färskningssmedja för att bearbeta det. Och alla de här husen som vi har här ska ju visa att vi har färskningssmedjor. Alla bönderna eller bergsmännen hade sin egen. Först man arbetade ihop här i Masugnen så hade alla sitt eget träkol och sitt egen järn. Sen hur de delar upp det har jag inte förstått.
Det var ett antal dagar tror jag. Ja, var de en fick ja, och sen med, ja, visst. De hade tydligen anställda hyttdrängar gemensamt. Men de fick köra ett visst antal dagar beroende på hur mycket malm och hur mycket ja, skog som, de stoppade in. Ja, men det är in. Sånt som finns nedskrivet från 1600-talet. Ja, just det. Ja, hur det var här vet jag inte. Nej, det är det vi inte vet. Hörrni, ni ser att det här finns ingen skorsten. Och det enda stället de hittade skorsten på riktiga lapphyttan, det var det vi kallar bostadshuset. Och det har vi ju där borta, vi ska dit och titta. Så här tror man att husen såg ut. Ni ser att vi har öppet i varje fall. Sen hur stora fönstergluggarna var, det kan man ju också bara spekulera i. Men det sägs att på sommaren, då ville man ju inte ha så varmt. Och vintern, då ville man ju hålla värmen inne. Sen fanns det ju mycket mera rovdjur på den tiden än vad det finns idag. Det ska ju vara 12 lager med näver. Och jag tror vi har 2 eller 4. Så, vi har ju, man får ju liksom inte göra riktigt kanske. Men vet ni, när man färskar järnet, enkelt förklarat, så smälter man om det igen. De eldar i sin eldstad. Och när, för att få varmare här så har man ju bälgen. Nu har ju det här rosat ner. Men ni förstår så här. Och så ska man stå och pumpa så här. Då. Och det fick väl tanten eller barna eller drängen göra. När bergsmannen smeden, när han tyckte att det var färdigt, och la han ju det på städet och hamra på det. Så han fick bort allting och så kanske han värmde på igen. När han tyckte att det var bra så gjorde ju han det han behövde. Kanske spännen, spikar, hästskor. Och som jag sa, det började ju komma den här plåtskoningen på spadar och sånt där. Alltså, vi har en plåtskiva där det står skrivet att om det är så färg och så är det kornblått, då löper det ut. Så de såg alltså på färgen. Ja. Men då har ni förstått hur det här funkar i alla fall. Nu går vi upp åt det hållet. Först. Ja, ni får plats allihopa här inne. Jag sätter mig bakom dig. Ja, jag står. Ja, i ryggen. Lillgården var redan uppfunnen. Så här tror vi ju att det såg ut. Någonting som man visste på en gång när man grävde vad det var just bostadshuset. För det var det enda stället där det fanns en murad spis, eller lagd spis. Och här har vi ju inte öppet i taket heller, ser jag. Man hittade keramik, man hittade fågelben. Jag brukar säga, från början sa jag kycklingben, men börjar man tänka efter så, de åt nog inte kyckling, de åt nog någon sel gammal höna i så fall, eller hur? Kyckling åt de nog inte. Så här tror vi ju att det såg ut. Korta sängar, ser ni? Ja, vi sitter på en säng. Ja, ni sitter på en säng. Så hittar jag grejer här. Varför tror ni att sängarna var så korta? De satt väl och sov. Ja, men varför satt man och sov? Ja, man kanske var rädd om frisyren. Det tror jag inte jag. Värme. Nej, i och för sig så var de ju kortare än oss. Ja. Men på den här tiden, vet ni, så var man inte riktigt kristen längre. Man trodde både på djävulen och på tomtar och troll och så på Gud. Så man trodde på allting. Var man på språng? Ja, man var inte riktigt kristnad. Och då är det så här, vet ni, att man visste att kroppen bestod av 2 vätskor. Vatten och blod. Och de fick inte blandas, för då kunde man drunkna. Så då dog man. Ja. Ja. Men här inne så var det ju inte så mycket folk, för man, här var man ju när man åt kanske, eller när man vilade. För annars så var man ju ute och höll på med masugnen eller med färskningen. Så det var ju liksom
folk lite överallt. Vi har ett stall där ute som vi har till leklada nu. Och då säger de, nu är inte det öppet, men det är golv. Vi har lagt golv i det. Och då säger de, varför har ni golv i stallet? Det har ni ju inte någon annanstans. Men då är det ju så att det djur man hade med sig, man kanske hade någon get som man fick mjölk. Och kanske någon höna som man fick ägg. Och det låste man ju in på natten, för det fanns ju både varg och blå och björn och allting. Och har man ingen golv, då gräver sig ju djuren in. Här är det lika, vi vet ju inte hur fönstren såg ut. Men ni ska veta att i vissa afrikanska länder till och med idag så kan man ta livmoderhinnan från får och från kossa. Och det vet ni ju att man kan ju bära en unge på många kilo utan att den spricker sönder. Så då tvättar man ren den hinnan och så spänner man upp den. Då blir den vindtät och så ser det ändå ut. Varför slutar de, tror ni, göra järn på lapphyttan? Det var ju alltså, de har ju från 1150 till 1350 har de ju daterat den här. Varför tror ni man slutar på 1350-talet? Inte andra fyndigheter. Ja, i och för sig. De kommer ju på mer och mer nya grejer. Konkurrens kanske. Ja, tror ni järnet tog slut? Nej. Tror ni skogen tog slut? Ja. Ja, det vart ju åtminstone längre till att hämta den. Ja, vad var det mer som kunde hända då? Priset. Nej, men vattnet. Tänk om det var 3-4 torrsomrar efter varann. Ja. Då kunde man ju inte köra masungen som man fick upp värmen i den. För du måste ha vatten till bergarna som skulle gå. Sen händer det nog mer. Ja, fast vi är precis på gränsen, så folk dog här, men inte lika mycket som längre neråt då. De säger ju att digerdöden kom inte längre än till Dalälven. Och varför gjorde den inte det? Antingen hade vi så mycket skit i lungorna redan utav järnmalmen och de i Falun då. Eller också var det att vi kunde hålla oss rena, jag vet inte. Men jag hoppas att ni har förstått lite grann och tycker att det har varit någorlunda. Ja, men vi går ner och tittar där.